berätta om svensk iranien Habib Shab, som har avrättats i Iran. Det uppger nyhetsbyrån AFP. Shab anklagades av Iran för att ha varit ledare för separatistgruppen ASMLA, som består av Irans arabiska minoritet och för att ha planerat och utfört bombdåd mot regimen. Utrikesminister Tobias Billström fördömer dödsstraffet och skriver i en kommentar till TV4 Nyheterna att regeringen tidigare vädjat Iran om att inte verkställa domen.